Jag är på väg hem efter att ha varit i Skara över dagen. Skara som är en liten stad som ligger i Västergötland. Nu har jag stannat till vid Örebro slott. I filmkollen här nere är det lite frågor som handlar om både Örebro slott och om det landskapet där jag är i.